Okej, då är det dags för nya pranks på vårt kontor. Det kommer gå till så här idag att när man öppnar dörren så kommer det komma en mugg full med vatten på sig. Frågan är vem det blir. Är det tjejerna först eller är det Ayman först? Eller kanske till och med en som vill anmäla sig på cityidrotten. Vi är lite nervösa på vem det kommer vara. Snart har vi resultatet. Du har ni en bajbordspedal honom. Alltså du vet det är han skateren som snarare. Jag ser till att han har inte i dörren med. Varför? Vänta. Stå still. Här är du jättestor. Ja, så alltså, jag är så klok alltså, shit alltså. Jag har någonstans, du vet... Kolla. Du ska köpa till mig nya kläder nu. Nu. Hej. Hej. Kom igen, ni dippet, tvätta nu. Du ska torka allt det här. Ja, ja, ja. Nu. Du ska torka mina kläder också. Nej. Bra, jag tar det. Tror du klarar dig? Eller du klarar inte dig? Ja, det gjorde jag. Va? Det gick inte. Va? Nästa. Tyckte du var roligt, Daniel? Ja, det var att veta att jag säger mig. Det är ju alla är inblandade. Ja, okej. Okay, ja.